Den här videon är i samarbete med stiftelsen Friends som jobbar emot mobbning. Och ni som följer mig på Instagram kanske såg mitt inlägg som jag la upp med tillsammans med Friends, där jag pratade lite om mina egna erfarenheter av ensamhet och mobbning. Så jag tänkte prata lite mer om det idag och visa er deras kunskapsbank som de har skapat, där man kan få läsa och höra om andras erfarenheter, vad mobbning är för något, hur man liksom berättar för sina föräldrar om det man är med om och så vidare. Och jag kommer lägga en länk i beskrivningen till just kunskapsbanken, så kan ni gå in och kika där. Så här har vi då hemsidan med lite underkategorier som exempel, och exempelvis här så har vi vad är mobbning, ifall man är lite osäker kring liksom, det här jag upplever, vad är det för något? Och då kan man gå in och läsa det, och står det vad är mobbning, varför finns mobbning, vilka typer av mobbning finns, är mobbning olagligt, hur stoppas mobbning? Här kan man se till och med lite hälsningar som folk skickar in för att ja, men ge lite pepp till någon som har det tufft. Det finns också frågor och svar. Här är barn och unga berättar. Visa alla berättelser. Här kan man läsa då om vad folk har gått igenom. Som ni ser här. Ibland är det svårt att sätta fingret på liksom det man blir utsatt för. Är det mobbning? Och hur ska man göra då i en sån situation? Och jag tycker att det är så fint att Friends har skapat den här kunskapsbanken, för att det bekräftar verkligen att man inte är ensam i vad man upplever i skolan och går igenom. Tyvärr så är det väldigt många som blir mobbade och känner den här ensamheten. Och att man känner att man är ensam om det här och inte vet hur man ska ta sig till liksom. Men faktumet är att det finns hjälp att få. Exempelvis via Friends kan man prata med dem, läsa sig vidare och få lite pepp att våga prata med sina föräldrar om det här eller någon annan vuxen i närheten. Gå gärna in och läs mitt inlägg på Instagram om mina erfarenheter av ensamhet. Och vill ni får ni dela era erfarenheter av ensamhet under hashtaggen Agera Alltid. Och dela gärna tipsen om hur man ska agera mot ensamhet på er story. Så gå in på länken i beskrivningen för att kolla in kunskapsbanken. Och kom ihåg att ser du någon som är utanför skolan, gå fram och prata om den, för att det gör så mycket. Bara ett hej. God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Jag har gått upp, klockan är, nu ska vi se. Ja, klockan är 8:45. Jag har duschat av kroppen, jag har plattat till mitt hår lite grann. Alltså jag brukar aldrig ha, alltså så här helt platt hår. Jag är så taggad, för att jag ska ju tatuera mig, det har jag ju sagt. Typ, det var ju min sån här catch-up-video efter att jag har varit borta. Berättade jag det, att jag har bokat en tid för tatuering. Och jag är så taggad. Det är samma tjej som har gjort mina andra tatueringar. Jag tycker att hon är så duktig på att göra liksom tunna linjer. Så att därför vill jag fortsätta gå till henne. Så att det blir en liten roadtrip helt enkelt ner till Malmö. Tanken var först att jag skulle åka själv och träffa min kompis som bor i Lund efteråt. Men han fick förhinder, så det var jättetråkigt. För att hans föräldrar skulle komma. Vi får ta det en annan gång. Men han ska väl komma hit i sommar förmodligen. Eller det lär han göra. Så det ser jag fram emot. Så att nu är planen så att min bästis och hennes lilla syrra ska hänga med. Så det ska bli roligt. Kul att inte behöva åka själv liksom. Och så ska de gå lite på stan och så under tiden medan jag tatuerar mig. Så det blir verkligen en win-win. Så jag ser jättemycket fram emot det här. Jag ska göra 5 tatueringar, hörni. Det låter jättemycket när man säger det, men de är ju väldigt små liksom. Jag gillar ju det här smått, tunna linjer, väldigt liksom så här cute. Sen måste jag ju berätta för er, alltså det var värsta dramat igår i stallet. Jag och Carl, vi skulle liksom åka till Carls föräldrar liksom efter typ lunchtid. Och då, när vi håller på liksom så här, nu ska vi börja fixa och åka liksom. Nej, men då ringer en i stallet och bara, Lisa, hästarna är lösa. De har rymt. Kan du åka dit? Och jag bara, oh shit. Så jag bara sköt iväg, eller vi sköt iväg. Den hagen de står i nu, det är en sån här jätte
jättestor hage, men vi har delat av den, alltså så här, kuttat den i mitten under vintern så att de är på den främre delen. Men då var det då så att ett träd hade vält på staketet till liksom delen som de inte är i just nu. Trädet hade vält, så blev de jätterädda förmodligen och hoppade över där ner till sommardelen som de får tillgång till under sommaren. Är där ut på bilvägen, sprungit på asfalten runt samhället och tillbaka på liksom grusvägen som går upp mot stallet och in i deras sommarhage som är på den sidan. Ja. Det är ett under att hästarna var oskadda. Kära någon. Slutet gott, allting gott. Så där, nu är jag klarfixad och ska börja bege mig ner till bilen, dra igång, vad heter det? Google Maps. Så jag hittar rätt. Men jag ska visa er vad jag har på mig. Det här blir lite i reklam för min kollektion som jag släppte med Naked. Jag har på mig körsbärshalsbandet, har på mig en av ringarna, den rosa. Sen har jag på mig den här Hateneck-toppen för att jag ska ju tatuera mig på ryggen, så då är det nice att den är öppen där bak. Och sen så har jag bara på mig ett par linnebyxor som jag har köpt second hand. Lite loose fit, jag ska ändå åka bil 2 timmar, så det är skönt att ha något chill liksom. I'm in the car and I'm heading to the girls. Gonna pick them up. Okej, nu är jag framme. Jag har släppt av de andra och har nu hittat en parkering. Det var skitsvårt att hitta en parkering. Så nu är jag lite stressad och måste springa. Eller inte springa, men jag måste skynda mig till studion. Klockan är 15, jag är klar och nu är jag på väg till bilen och ska plocka upp min kompis, hennes syrra då, som har varit iväg under tiden. Och jag är nu 5 tatueringar rikare och mus som tatuerar mig. Hon är så duktig på att göra de här stadiga, tunna linjerna. Oh, jag kan inte prata linjerna. Så har vi kört lite rött och i svart. Nej, jag är så nöjd. Jag I'm a tattooed girl. Nej, vad fin. Och den. Titta, och sen den. Och sen här är ju den här hjärtgrejen. Åh, nu når inte. Där ser du lite. Ja. Vilken ondast. Vad sa du? Vilken gjorde ondast. Nej, men alltså alla känner sig på samma. Fast här var det med att det var närmare så jag riktade automatiskt. Men det var inte så här att det kändes mer jobbigt liksom. Och sen så är det ju molnet. Ja. Är det något mer? Jo, änglarvingarna här ju. Ja, titta. Jättefina. Mm-mm. Nej. Där, vi har bara rullat hem nu. Vi var en sväng på Emporia för att vi ville gå in på, eller de speciellt ville gå in på Zara då. Men det verkar som att den var stängd inne i centrala Malmö. Så att då åkte vi till Emporia en sväng bara och gick in på Zara. Jag hittade 3 saker. 3 klänningar faktiskt. Superfina, så de kan jag ta och visa sen. Och sen så började vi bege oss hemåt helt enkelt. För att jag har ju insläpp av hästarna nu ikväll. Och de skulle ut och äta, så att vi vill inte komma hem alldeles för sent. Så det är ju fortfarande ljust ute, vilket är härligt. Klockan är liksom 20 över 7. Så det blev verkligen alldeles lagom.
ja, så jag har släppt av dem nu. Och så ska jag bege mig till stallet då. För att släppa in hästar. Hälsa på, det går verkligen en, med en katt en ragdoll där. Va? Ja. Nej, så att jag ska till stallet nu och fixa stallet. Hämta in hästar, fylla vatten och det är köret liksom. Men det har varit supermysigt. Kul att få lite sällskap på väg dit. Första man till rakning. De andra var inte så sugna på att hänga på när vi gick. Så jag får gå tillbaka och hämta dem sen. Sådär då, nu är jag hemma och ni ska få se the finished result av tatueringarna. So, let's go. Först har vi den här. En blombukett med ett plåster på. Alltså, how cute. Sen här, på yttre delen av den här armen, så är det ett hjärta där det står me. Och den är i rött. Sen har vi här på sidan av axeln som det är ett par änglavingar. Alltså så gulligt. Så när man står här från sidan så är det så här. Sen har vi... Nej, fel. Sen har vi bak på ryggen här ett moln. Alltså, jag dör. Det är så gulligt. Så där syns det lite grann så när man har ett linne på sig eller bikini. Nu är det liksom plast över mig, men... till den sista som jag gjorde här. Ska se om jag kan visa. Det är... Här ser ni att det är ett körsbär. Eller flera körsbär. Det är två körsbär, varav att själva körsbären är hjärtan i rött. Och sen så är själva skälken, eller vad det heter... svart. Alltså så gulligt. Nu har jag en väldigt märklig tanline här. Men alltså jag är så nöjd med de här. Alltså det är bara perfekt lagom i storlek. Och placering och sådär. Och nu, alltså jag har ändå en del tatueringar nu. Nu har jag... Är det 8? Ja, det är det. Men alltså det är så här, för de är ju på liksom diskreta ställen. Att de syns inte så jättemycket. Så då känns det typ inte som att man har tatueringar. Nu ska ni också få se vad jag handlade. Jag hittade som sagt alltså supersöta klänningar. Fast först kan jag visa det här. Det köpte jag på New Yorker. Ett pack med örhängen. Som är såna här hoops i olika storlekar. Sen då på Zara. Så köpte jag först den här. Klänningen som ser ut så här, alltså kolla vad fin. Och den kostade 359. Sen, den här klänningen kostade 229. Och den är lite svår att visa. Men om jag håller upp den så här, så ser ni att det är cutouts på magen fram till. Och sen så går den upp i en halter neck runt så. Och alltså den är i världens finaste färg. Cerisrosa. Och sen den här. Pricken av vit. Alltså det här är favoriten, 100%. Det här är så white okay. Mm. och det är den här. Alltså ser ni på den här? Jag älskar sånt här mönster. It's really cute. Ganska liten sån här dock. Ja, det borde gå. Men alltså jag tog verkligen i M. För att vara säker. Jag provade inte de här för att det var så lång kö. Men alltså... How cute. Och den här kostade 359. Så, ja. Nu inväntar jag att Carl kommer hem för att han har varit och spelat golf. Och så ska vi kolla på Formel 1 som går klockan 22. Lite grann utanför fönstret. Ja, då tappar man rätt mycket tid. Ja, det är bättre att säga senaste varvet. Starkt av Mick Schumacher där upp brum, till brum. 18 plats. Sen kommer Lewis Hamilton. På Sundbästan. 29.95, aningen snabb. Jag tänkte avsluta den här videon nu. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla. Så får ni ha det så bra tills vi hörs nästa gång.
Hejdå.